Du är ju då en del av tävlingsledningen. Och du har tillsammans med Jonas Dahlbom då valt den här rätten, eller ingrediensen kan man säga, till råbarkorgen. Vi fick ju då vid 8-tiden igår kväll lite delade reaktioner av finalisterna. Ja, just det. Tror du hade den med dig? Ja, jag trodde att du skötte den. Det är det första gången vi intervjuar. Vi fick ju delade reaktioner från finalisterna i går då. Det var vissa som tyckte att det var fantastiskt råvara och vissa tyckte att det kanske inte var riktigt det de hade tänkt sig. Hur kom ni fram till valet av denna råvaran? Vi satt och vi hade väl lite olika idéer, men sen kändes det naturligt att vi ville göra någonting som inte har varit med tidigare. Någonting från havet ville vi ha, och sen har det väl blivit någonstans sista åren att man har glömt bort hummern, som är en väldigt exklusiv och känslig råvara. Och det är inte så vanligt att man kanske har den med i en tävling, och speciellt inte i en råvarukorg. Därför så ville vi ha med det, bara för att lyfta den råvaran, för att det är en svensk färsk hummer som är en fantastisk råvara. En av de bästa humrarna man kan få tag på, tycker vi. Då. Så att då vill vi verkligen lyfta det. Ett bra val, tycker vi också. Det är ju nytt för år att man ska göra 28 tallrikar efter 3 timmar. Ja. Och av den anledningen att det låter ju väldigt mycket då. Ja. En råvarukorg, du vet inte vad det är. Nej. Du ska göra ett recept bara på några timmar. Ja. Presentera 28 tallrikar för juryn. Hälften varma, hälften kalla. Då lades det till en halvtimme där. Det var för att det skulle bli lite... Vi lade till en halvtimme därför att vi vill ändå ge dem en ärlig chans att kunna presentera och laga någonting som är riktigt, riktigt bra. Och sen... Men sen är det... Vi vet själva att det är en stor utmaning för dem. Men samtidigt så tror jag att det är viktigt också att i en final i årets kock så... kan vad som helst hända när man får en råvarukorg. Och jag tror att det är ett steg i rätt riktning, tror jag, att vi vågar ta ut svängarna. Och det ska vi veta nu, att nu har ju då Daniel i första köket där. Han har ju varit igång i stort sett 1,5 timme. Så det är inte många timmar kvar. Det är kanske 2 blir det då, som då ska det stå 28 tallrikar hos honom. Där. Ja. Och det är tufft att tävla, men det är det som är meningen. Visst.